So the British team complete lead off a lap of honour. The gold medal winners. Off they go, the champions of 2015 here in Malmo, the team for Great Britain. Tiden kommer då starta 13.30, alltså fälträttningstiden 13.30. Ska bara bygga av banan och sen kommer ni få se fin fälträttningstid som följs av den andra delen av dressyr. Well, ladies and gentlemen, that comes to the end of the prize giving for the team jumping championships. Our thanks to Malmö City and to